Hej! Nu ska jag gå igenom rektangelns omkrets och area. Och för att kunna räkna rektangelns omkrets och area så behöver vi veta hur långa sidorna i rektangeln är. Man kan tala om bredden, längden, man kan tala om höjden, bredden och längden. Det är egentligen ingen skillnad vad du betecknar det som, utan huvudsaken att du vet vad du ska göra med måtterna som du har. Jag kallar nu det här till längd, lilla l, och det där till bredd. Och omkrets, här är repetition, omkrets är alltså hela vägen runt. Alltså hur lång väg är det igen, tänk dig den här myran som vandrar hela vägen runt rektangeln. Omkretsen betecknar vi med litet b eller stort o. Så det är ju alltså längden plus bredden plus längden igen plus bredden. Om du vill kan du skriva det kortare. Vi har ju två stycken längder och så finns det två stycken bredder. När du räknar arean betecknar du alltid arean med stort a. Arean för en rektangel är sidorna gånger varandra. Alltså den nedre sidan, längden, gånger bredden. Sådär. Nu ska vi ta två exempel. Det första exemplet. Beräkna omkretsen och arean av den här rektangeln. Börja med omkretsen. Så beteckna först omkretsen, B. Och nu gör jag det här förkortade sättet. Jag vet att jag har två stycken mått som är 5,6 cent. Den här och den där. Det vill säga 2 gånger 5,6 cm plus två stycken som är 2,5 cm. Och sen har vi nu två olika räknesätt. Här finns en multiplikation, eller två stycken, och en addition. Då behöver du mellansteg, det vill säga först, vad är multiplikationerna? Det vill säga 2 gånger 5,6 som är 11,2 cm plus 2 gånger 2,5 cent som är 5,0 cm. Och addera ihop det där så får du 16,2 cm. Kom ihåg enheterna med hela tiden. Så 16,2 cm är omkretsen på förrektangeln. Och nu gäller det att räkna arean, alltså hur stort är det här området som finns här i mitten. Arean är längden gånger bredden. Alltså 5,6 cm gånger 2,5 cm. Och det här ställer du upp. Jag gör det här på sidan. 2,5 cm. Och ja, några centimeterna ska jag kunna lämna bort därifrån. Onödigt att skriva enheter när du ställer upp. Sådär. Gånger 5,6. 5 gånger 6 är 30. Och sen gång blir 12 plus 3 blir 15. 5 gånger 5 är 25. 2 i minne. 10 plus 2 är 12. Och sen adderar vi ner där. 0, 0, 1 i minne, 4, 1. Sen har jag två decimaler, alltså två decimaler där. Så 14,0. 14,0. Och nu enheten centimeter gånger centimeter är kvadratcentimeter. Så ytan här är 14 kvadratcentimeter. Sen kommer du att stöta på uppgifter där du vet arean och ena sidan på din rektangel. Och frågan är alltså hur lång är den andra sidan. Här är frågan om ett rum som har längden 4 meter och arean 14 kvadratmeter. Hur brett är det här rummet? Det vill säga, nu frågas det efter den här delen från din formel. Nå, arean har du längden gånger bredden. Arean vet du redan. Så hur ska du ta reda på hur stor ena sidan är? Jo, om du räknar arean dividerat med längden. Då får du bredden. Och arean är 14 kvadratmeter. Och jag hade att längden var 4 meter. Kan du antingen ställa upp eller så räknar du helt så som du har det här på tabellen. Eller i din uppgift. 14 dividerat med 4. Det går 3 hela gånger. 4 gånger 3 är 12. Så då blir det 2 kvar. 2 i minne så tänk att. Fyller du på med en nolla så får du 20. 4 delat med 20 går 5. Alltså 0,5. Så 3,5 meter långt är rummet. Kvadratmeter dividerat med meter. Då får ju svaret meter. För rummet är ju alltså 3,5 meter långt.
Lycka till med att räkna omkretsar och arer för rektanglar.